Har du någon gång upplevt att du har vriddiga sängar? Du har så lust att sova och kroppen är sliten. Men hjärnan din är lysvaken. Du vet att du, hvis inte du får något sovn så blir du så grätten och du blir så trött på jobbdagen inte. Men plötsligt så dukade upp ett smärtefullt minne. Och tårarna trillade. Och först du hade så lust att kämpa för att inte gå in i fortida, i det smärtefulla fortid. Men du var så sliten att du orkade inte kämpa längre. Så du låt hjärnan vandra i det smärtefulla minna en efter den andra. Och hvis du har upplevt det, tänkt att du inte är alena. För dig som inte känner mig, jag heter Rissel Kabasag. Och jag huxar fortsatt för 4 år sedan den Rissel som har varit i den situationen. Den Rissel som gråt sig själv helt till att sovna. Den Rissel som var så beskeden och inte tör att spöra till hjälp en gång. Själv om hon var så sliten och inte orkar mer. Den Rissel som inte orkar och leva längre. Det var så smärtefullt. Och hon levde i hopplöshet och maktlöshet. Och allt var smärta. Men nu, heldigvis, så är jag inte där längre. Och då var för att jag tog ett avgörelse till att vara med på en resa. En resa där Kevin också har inviterat Eko till. Och i den resa där Kevin var min privatpilot och jag är svärt tacknämlig för att jag tog den resa. För i den resa så visste han mig en helt annan värld. Och i den världen så fann jag harmoni. Där var det inre ro. Där var det latter och smil. Där var det kärlighet. Och där fann jag mig själv. Och livet mitt var helt, helt annorlunda nu. Inför. Och jag hoppas att du också ska finna den världen du letar efter. För hvis jag inte tog det valget där, då har jag inte varit så glad och så full av liv. Akkurat nu. Och denna videon här, det har jag inte klart att göra för. För jag har inte klart en gång att se på ögonen till folk när jag snackar. Jag var så beskeden. Men nu, jag är här med Deko. I denna filmen. Och inte minst, till och med har jag skrivit en sång. Tänk på det. Och med det som Kevin också inviterade Deko till. Jag hoppas att du också finner dig själv. Och med Kevin som din privatpilot, välkommen ombord.